Hej! Test. Det här är en squashboll. Den är ganska ny. Här är en squashboll vi har spelat med en gång. Den är väldigt slät, gummit, har hårdnat. Och man ser de här gula prickarna. Den här gula pricken är ju helt... Den är inte helt utsliten. Men däremot så är det friktionen. Man kan se här. Väldigt stor skillnad. Tack vare att den är så glatt. Spelar man, den här är bara spelad med en gång då. Så de kan bli mycket mer slitna. Och vad händer med golfboll eller squashbollen då? Det händer två saker. Dels så uppträder den annorlunda i hörner och sådär. Så att det är inte lika lätt att döda bollen med ett bra slag. Den är mer studsig på ett annat sätt. Men det som också händer är att bollen kommer inte upp i temperatur när man slår på bollen. Tack vare att när man slår bollen mot sidväg med spin greppar den inte. Och det blir inte samma höga temperatur i bollen. Och då får man en kall boll som är väldigt hal. Och det blir väldigt korta bollar. Svårspelat. Det är svårt att få någon kraft i bollen. Och man måste slå väldigt, väldigt hårt. Så det jag rekommenderar när ni har spelat eller när ni ska spela. Ni har en boll som inte är ny. Ni ska tvätta bollen. Få bort de här, det här ytan som är hård och glatt. Och det gör man med vanlig tvål. Man tar lite vatten. Här. Så. Man tar lite tvål. På bollen. Och så gnuggar man. Gärna varmvatten. Det är perfekt att göra innan också. Om man har varmvatten så får man ju upp temperatur i bollen gratis. Det här är svårt att få in liksom i, få bort det här yttre höljet som har hårdnat och blivit glatt. Så då, det man gör då det är att man tar toalettpapper och så gnuggar man. Det går att ta en handduk också om man har det tillgängligt. Så gnuggar man så här. Vad händer när man gnuggar? Jo, man får bort en hel del saker. Man ser att det blir svarta avlagringar på pappret. Och vad kommer att hända? Vi får se snart. Det är inte så mycket jobb som krävs. Man kan göra det här två gånger om man vill. Man tar en några sekunder. Försöker gnugga över hela ytan på bollen. Så tar man varmvatten igen. Gummet, varmvatten. Man vill inte bränna händerna. Så. Man tar en handduk. Torkar av bollen. Ja, jag kan visa här. Vi bara torka av. Så. Torkar av den lite. Jag är fortfarande lite blöt om handen. Så. Och så jämför man med den här bollen. Så ser man att den inte alls ligger glatt. Man känner friktionen. Snarare bättre friktion än den här. Jag har slagit några bollar med den här. Några slag. Den här kommer bli mycket varmare. Det kommer bli mycket trevligare att spela på den här bollen. Det här är bättre träning. Bättre matcher. Gör det. Varje gång. Lycka till.